välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag visa er lite empties. Empties brukar det kallas, alltså när man har använt upp produkter. Och man recenserar dem lite och berättar vad man tycker om dem och om man kommer köpa dem igen. För jag tycker att det är ganska intressant just när man har använt upp en hel produkt, för det är inte alltid man gör det. Det är ju ganska sällan, så jag känner mig ganska duktig som faktiskt har använt upp alla de här produkterna. Och ja, det är ju för att jag tycker om dem flesta. Jag tycker verkligen att de är svinbra. Så vi börjar, jag har en kasse här till er med massa olika grejer. Till att börja med så kan vi ta upp den här masken från Macadamia. Det här är en Deep Repair Mask, det vill säga en inpackning. Och den kommer då från Macadamia Natural Oil, den heter Deep Repair Mask. Och de här är ju ganska dyra, men den här höll för mig, alltså jag vet inte hur många månader. Ett halvår kanske? Jag vet inte. Men jag märker verkligen skillnad mellan den här och vanliga hårmasker, så att, eller hårinpackningar. Så den här kommer jag definitivt köpa igen och jag kan verkligen rekommendera den om man vill liva upp livlöst hår. Just det, jag kan på en gång visa, jag har ju en sån här lite billigare också, vanlig från Elvital. Den här heter Elvital Nutri Gloss. Och den här tycker jag också är jättebra. Jag menar, jag kan inte köpa jättedyra inpackningar hela tiden. Så då tycker jag att den här funkar jättebra. Men jag känner en definitiv skillnad mellan den och Macadamia. Sen har jag en sån här, vad heter det? Alltså sminkborttagning. Från Vichy. Den här heter Purité Thermale, eller något sånt där på franska. Jag har ingen aning. Och det här är alltså en Purifying Foaming Water Radiance Revealer. Och det den gör, det är alltså det att den tar bort smink. Det är en sån här som man pumpar i och så kommer ut skum. Och den här är också lite dyrare. Jag tror att den kostar 150 kronor. Men den är super, super, super bra. Det här är nog den andra flaskan som jag tar mig igenom. Och det är ganska stort för mig, för jag tycker att jag hela tiden använder helt olika olika produkter för sminkborttagning. Jag gillar inte så mycket de här som man tar på en bomullstuss och bara tar bort ögonsminken med och hålla på och kladda med olika svetter och grejer, utan jag gillar att bara pumpa ut det som finns i den här och bara skölja bort sminket från ansiktet. Men ja, den här kan jag verkligen rekommendera. Jag har redan köpt en ny, så då vet ni att jag kommer köpa den igen, för det har jag redan gjort. Och den kan du hitta på alla apotek. Jag tror att de flesta apoteken har Vichy. Så där har vi den. Just det, sen har jag också, jag har en liten sån som jag har lyckats gå igenom också. Det här var ett prov som jag fick av min mamma, som hon hade fått någon gång när hon shoppade. Och det var så jag upptäckte den här. Så först den där gick jag igenom och sen nu en till. Sen har jag en annan sminkborttagning. Den här kommer från Garnier och den heter Nordic Essential Cleansing Gel Mousse. Och ser ut så. Och den här har... Nej, jag trodde det var grape doft på den. Jag vet inte om det är det. Jag vet typ inte hur grape anses lukta. Jo, men det är nog grape. Ja, jag vet inte. Den här tycker jag är bra. Den funkar bra, absolut. Det här är den jag brukar använda. I alla fall ganska ofta. Om jag inte har den här från Vichy. Eller innan jag hade den från Vichy. Och jag gick lite fram och tillbaka mellan olika, jag brydde mig inte så mycket vilken jag hade, för jag tyckte att alla gjorde samma sak. Men det var ändå den här som jag köpte mest bland de olika andra. Och det här är också en sån här gel då, för det är som sagt de jag gillar. Antingen de här med som man får ut skum, eller de som är en gel. Sen så har jag använt upp en förpackning av Sephoras sminkborttagningssvetter. Och de här heter Express Cleansing Wipes. Och det jag tyckte var bra med de här är att jag ville prova en sån här förpackning som har ett litet lock så. Och sen drar man bort den här klisterlappen och så har man servetterna där inne. Och jag vet inte, jag tyckte att det var väldigt smidigt så att, så att det liksom inte kommer in någon luft som gör att paketet torkar eller något sånt. Men de här kostade lite mer än vanliga. Jag tror att de kostar 60 kronor. Vanligtvis så kostar väl vanliga sminkborttagningsvätter typ 40-50 kronor. Beror lite på vad man köper ifrån.
Men jag tycker inte att de var värt det. Jag tycker inte att de gjorde något speciellt överhuvudtaget. Jag tycker till och med att de var sämre än de från Nivea som jag har använt tidigare. För jag tycker att de från Nivea, de är fräscha och det känns bara som att det är någon produkt i servetten som gör att sminket glider bort. Här så var det som att när man öppnar den här förpackningen och ska ta ut en servett så var det som att det såg ut, alltså det var som att man såg att det liksom var, ja men typ någon sån här tvål på den, att det var alldeles för mycket produkt i servetten. Så det kändes som att man hade liksom en servett full av bara tvål som man skulle torka sig med. Och jag vet inte, det tar bort fräschheten lite. Jag tyckte inte alls att det var lika bra. Så att tummen ner till dem. Och sen sista produkten som jag har tagit mig igenom. Nu är det ju, ja det är pyttelite kvar här i botten som jag inte får upp. Nu har den ju runnit runt lite på sidorna, men allra längst ner så finns det lite produkt kvar. Men jag har gett upp, jag får typ inte ut något mer. Det här är Max Pro Longwear Concealer. Och det här är den första jag tar mig igenom. De här tar otroligt lång tid att använda upp. Och de kostar väl 200 eller 220 kronor tror jag. Så att det är ganska mycket för en concealer. Men med tanke på hur lång tid den håller och hur pass bra själva produkterna är, så vill jag absolut rekommendera de här. De är skitbra. Och den jag hade här, det var i färgen NW20. Och den här kan jag ha när jag är när jag har brun utan sol, precis som jag har nu. Då funkar den färgen bra, annars så är den lite för mörk för mig. Men om man är intresserad av en sån här så rekommenderar jag er att gå till Max, så att de kan hjälpa er att prova ut en concealer som är bra och rätt för er hudton. Så då har jag visat er alla mina empties jag hade. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att jag provade på att göra en sån här video. Ni får gärna skriva vad ni tycker här nedanför om ni vill att jag ska göra fler sådana. Annars så kan ni bara gilla videon om ni vill göra det. Ha det så bra allihopa, så ses vi i nästa video. Hejdå!